Har någon sagt att du påminner om Wolverine? Nej. På ett positivt sätt menar jag själv. Lite Bradley Cooper. Ja. Det är lovande. Vad heter du? Mikael heter jag. Vad tänker du sjunga? My Hero med Foo Fighters. Kör hårt. Take your pictures down and shake it out. Truth or consequence, say it aloud. Use that evidence and race it around. There goes my hero, watch him as he goes. There goes my hero, his ordinary. Don't the best of them beat it out. Det skulle vara så coolt om du hade haft en riktig countryröst och kom in och sjöng med Guts. Men det här blir dansband alltihopa. Det där är en dansbandsröst du har. Det finns inget tryck bakom den. Nej, jag fick inte sjunga mer i sig. Det hade blivit lite mer tryck på slutet. Det hade blivit mer tryck. Kör trycket med en gång då. Gå direkt in i trycket. Kudos my hero, leading all the best. You know my hero, the one that's all. There goes my hero, watch him as he goes. Var ni imponerade trycket eller inte? När man tar i mer måste det låta naturligt att man tar i mer. Annars blir bara skrikigt. Tyvärr har din tid runnit ut så att du måste vara klar nu. Och har du fortfarande lite saker att jobba på, då har man ett problem. För då kommer en 17-åring som sjunger skiten ur dig hur snabbt som helst och du åker ur tävlingen. Så jag är ledsen. Jag måste tacka nej också. Jag tyckte inte det var en dansbandsversion, men jag säger nej. Tack för att du kom. Tack. Ja, tack. Tack.